Ja, när jag var yngre och började brottas, jag började redan som 7-åring, så var det ju någonting som man många gånger tog för givet. Och sen har man ju förstått i äldre dag att tränarna jobbade aktivt det här med teambildning, att vi skulle få en stark sammanhållning. Jag minns bland annat att vi hade en ungersk tränare som sa att här på klubben så pratar vi bara svenska. Vi hade ju väldigt många olika nationaliteter. Men det var just för att alla skulle förstå varandra, för att vi skulle skapa den här sammanhållning. Så att det var bara svenska som var tillåtet på klubben. Jag minns också att det var vissa nationer och nationaliteter där som blev lite förbannade i början när de inte fick prata sitt hemspråk på klubben. Men det skapade som sagt var en väldigt stark sammanhållning. Hur var er sammanhållning i klubben och i landslaget, Martin? Ja, det skiftade lite från år till år, men jag tycker att generellt sett så hade vi en väldigt bra sammanhållning. Både i spårvägen i min hemklubb här i Sverige, men också i mina tyska klubbar. Där jag brottades professionellt i Tyskland och i Bundesliga i många år. Men jag minns också att vi hade en period i min hemklubb där sammanhållningen inte var så himla bra. Vi hade ledare som inte var så starka och som inte var så starka och hade svårt att skapa en bra sammanhållning. Och det var starka individer som drog åt olika håll under en tag. Men vi fick en ny tränare, en ny ledare som lyckades få ihop gruppen sen då. Och viktigt för det här, det är såklart att man som en grupp har ett gemensamt mål och att man strävar åt samma håll. Att man tar fram saker som man kan känna stolthet över. Jag minns bland annat att vi hade en tränare som sa att det finns ingen i världen som tränar så hårt som jag är, som ni. Som tränar så hårt som ni, som är så noggranna som ni är med allt, med kost, med sömn, med träning och så vidare. Sen kanske inte det var så, men vi fick den och känslan och det skapades den atmosfären i klubben, vilket gjorde att vi fick en väldigt stark sammanhållning. Och det finns väl inget som är som skapar en så bra sammanhållning som just att man får uppleva de här endorfinkickarna tillsammans. Och det är därför också många företag idag tränar med sina anställda för att skapa en bra sammanhållning och få uppleva endorfinkickarna tillsammans. Jag tänkte precis säga det. Näringslivet, det är ju väldigt lika, ligger ju väldigt nära idrotten. Kan du dra några paralleller där? Ja, men det är samma i näringslivet, att det gäller såklart att skapa en stark sammanhållning bland sina medarbetare. Idag så är det de arbetssökandes marknad och de kan välja och vraka mellan arbeten, och det gäller att vara en attraktiv arbetsgivare för att kunna attrahera de bästa medarbetarna idag. Och därför behöver man en stark sammanhållning. Och det gör man såklart att man har en demokratisk ledarstil, att man strävar åt samma håll, att man har målsättningar som alla anställda känner till. Så att det finns mycket att dra från idrotten till yrkeslivet och näringslivet. Så där har jag lärt mig en hel del och tagit med mig i mitt yrke också. Hur känner du att sammanhållningen är på ert företag, Martin? Jo, vi har en otroligt stark sammanhållning på Performic. Det här är människor som kommer från idrotten, som har med sig vissa egenskaper, som har teamkänsla, som har jobbat med det aktivt i idrotten under många år. Men vi jobbar fortfarande med det här internt i bolaget. Vi gör mycket saker tillsammans och inte minst så tränar vi tillsammans. Har väldigt roligt, så att det bygger en stark sammanhållning. Och det gör också att vi får behålla många av våra medarbetare under längre tid.